Bedömningen utgår som tidigare från krav på yrkesskicklighet eller mål för kunnande som finns i examensgrunderna. Bedömningen av studeraren börjar egentligen i samband med uppgörandet av den personliga utvecklingsplanen för kunnandet. Studerande redogör för sitt aktuella kunnande i samband med uppgörande av planen. Kunnande kan studerande ha fått via tidigare avlagda examen, studier genom arbetserfarenhet eller fritidsaktiviteter. Utbildningsanordnaren har skyldighet att identifiera och erkänna det kunnande som studerande har från tidigare. Studerande i sin tur behöver kunna framlägga betyg eller intyg på överkunnande. Det som ändrar eller förenhetligas är att alla studerande, oberoende av ålder, visar på sitt kunnande i ett yrkesprov. Yrkesproven bedöms av två bedömare, en lärare och en från arbetslivet. Med andra ord får vi samma benämning och samma tillvägagångssätt för bedömningen oberoende av studerandes ålder. Varje studerande behöver kontinuerligt få vetskap om hur deras kunnande utvecklats under den personliga lärprocessen. De behöver få veta vad det står i nuläget i förhållande till kraven på yrkesskicklighet eller målen för kunnande som finns beskrivet i examensgrunderna eller utbildningsgrunderna. Studerande behöver få veta vilket kunnande ytterligare behöver utveckla eller om de är färdiga att visa sitt kunnande i ett yrkesprov. Framöver kommer vi att kalla den kontinuerliga återkopplingen för respons. Oberoende av i vilken lärmiljö som inlärningen sker ska studerande ges respons på hur kunnandet utvecklats. Läraren, handledaren eller arbetsplatshandledaren ska fortlöpande ge respons på hur kunnandet utvecklas. Responsen ska vara handledande och uppmuntrande så att studerande kan nå målen i den personliga utvecklingsplanen för kunnande. Responsen ska också utveckla den studerandes egen förmåga till självbedömning. Då studerande får det kunnande som har eftersträvats enligt examensgrunderna ska det ges möjlighet att visa på sitt kunnande i ett yrkesprov. I de yrkesinriktade examensdelarna sker bedömning av en studerandes kunnande i ett yrkesprov. Studerande utför praktiska arbetsuppgifter på en arbetsplats i en genuin miljö. Utbildningsanordnaren utser två bedömare som tillsammans ska utföra bedömningen av kunnandet i yrkesinriktade examensdelar. Yrkesprovet bedöms i allmänhet av en lärare och en person från arbetslivet. Bedömarna ska ha tillräcklig yrkesskicklighet och tillräckligt kunnande till den examen som avläggs. Om studerande avlägger en grundexamen ingår också gemensamma examensdelar i examen och det kan bedömas i samband med ett yrkesprov eller på ett annat sätt. Om bedömningen av gemensamma examensdelar sker på ett annat sätt utförs bedömningen oftast av en lärare. Kunnande ska bedömas mångsidigt genom att den studerandes kunnande jämförs med det kunnande som anges i examens- eller utbildningsgrunderna. Studerande har möjlighet att ge en självbedömning av sina prestationer, men självbedömningen påverkar inte bedömningen av kunnande eller det vitsord som ges över kunnande. Bedömarna ska bedöma kunnande utan obefogat dröjsmål efter det att ett yrkesprov eller något annat påvisande av kunnande har genomförts. Studerande har
rätt att få veta hur bedömningsgrunderna har tillämpats på bedömning av hans eller hennes kunnande. Om studerande anser sig felbedömd kan hen skriftligen begära en kontroll av bedömningen av det som utfört bedömningen. Begäran om kontroll ska studerande göra inom 14 dagar efter att hen fått vetskap om resultatet av bedömningen. Bedömarna ska fatta ett beslut om studerandes begäran om kontroll av bedömningen utan obefogat dröjsmål. Om studerande fortsättningsvis anser att bedömningsgrunderna har tillämpats fel kan hen begära rättelse av bedömningen av Arbetslivskommissionen för examen i fråga. Igen gäller det att skriftligen göra begäran inom 14 dagar efter att studerande fått bedömarnas beslut. En studerande som deltar i handledande utbildning kan hos rektor skriftligen begära rättelse över ett beslut om kontroll. Ifall kunnande bedömt som underkänt eller om studerande vill höja vitsordet för kunnande ska studerande ges möjlighet till det av utbildningsanordnaren.